Her er han, Henrik Dorsin. Ja, hvordan er det med ditt språkøre? Syns du det er vanskelig med dansken? Hva ser du? Tykker du det er svårt med dansken? Nei, men norsken derimot. Det er helt kul. Nei, men jeg forsøker, og jeg tror at det går bra. Ja. Jeg lyssnar på mycket fransk slager. Och dansk slager har jag lyssnat en hel del på faktiskt. Ja, okej. Okay. Som smil till mig, pige lille, hör mitt bankande hjärtes stön. Dans med mig, pige lille, ena natten så lys och skön. Kom med mig, pige lille, vi går hem och har ingen kvar. Du vet vilken det är? Jag visste inte det var en savant. Ja, savant. Det är Rain Man som är. Ja. Men du, ja. Har du sittet och hört på vår lille prat om de kongelige? Har du, ja, jag lyssnar på. Ja. Ja, är du alltså, förnärmet på vegne av svensk? Nej, jag är inte förnärmad. Jag har också lite det där svårt med auktoriteter på det sättet. Även om jag fogar mig väldigt lätt, men jag knyter jag näven i fickan och accepterar saker som de är. Ja. Men har du mött de kongelige? Jag har mött dem, väldigt trevliga. Men bara en gång. Ja. Och då var de trevliga. Men vem var det du mötte då? Ja, men jag mötte båda två. Då snackar vi de top people. Ja, det kongliga, det är en hel gäng. Ja. Kungen och drottningen var det som var och tittade på. Jag spelade en musikal som heter Spamalot. Och då spelade jag kung i den. Jag spelade kung Arthur i den. Och då var de och tittade lite inofficiellt så där, och det blev en bra drag på publiken. Annars kan det bli lite dämpat då, precis av den här liksom lite servila, att folk tittar på och skrattar kungen. Ja, skrattar. Dramaten roligt som jag brukar kalla det för. Man skrattar in. Ja. Då i alla fall så brukar jag, när det blev sån här bra stämning så det var koka i salongen och det var stående, då brukade jag säga: "Nu går vi hem till mig!" För jag stod mitt. Så, nu går vi hem. Som ett så här: "Nu drar vi hem till mig." Och så fortsätter festen. Och så kom de in bakom där och det var lite artigt så där. Det var ju två kungar då bakom scenen, så det blev liksom lite, ja. Men då, trangt. Det blev trangt. Ja. Det blev trangt. Och så var det lite mingel där och liksom lite så stelt prat och så. Jag försökte skoja lite med kungen när jag sa så här: "Ja, det här är annat än att gå och se någon ballett på Operan." Båda två har sin charm, sa han. Och så var det ganska kort och så skulle de gå. Men då dröjde sig Silvia kvar lite grann. Så hon kom fram till mig och sa så här: "Jag tyckte du sa vi skulle gå hem till dig." Kung som kung, tänkte jag. Nej. Det blev inget mer än det. Nej, resten. Det blev med snacket. Nej, det blev inget mer än så faktiskt. I din film här så spelar du en skivhandlare med väldigt flöjtistambitioner. Ja. Rent som privat, vad kan du mest om när det gäller musik? Vad är du bäst på? Alltså det som är specialområdet. Jag kan ju nästan ingenting om populärmusik överhuvudtaget. Väldigt gammal populärmusik är du uppenbart god på. Ja, gammal populärmusik, alltså danska slagers, norska slagers, Jens Bok Jensen. Det är väldigt gammalt. Ja, det är gammalt. Det är gammalt. Ja. Men ingen svensk eller? Jo. Carola. Ja. Vi ser fram igår. Jag lyssnade på Tommy tycker om mig bara här igår faktiskt. Jag har en inspellista. Tommy, den tycker jag är jävligt bra. Men Tokyo. Tokyo är så här, för jag gillar. Nej. Nice. Men du skulle ha tagit upp igen en sån. Jag menar en konkurrens eller vad skulle du kunna bäst i vilket område? Jag lyssnar på filmmusik, har jag lyssnat mycket på. Det är lite så där special grej. Det började redan i tonåren, så var vi ett gäng, jag säger killar men jag menar nördar, som lyssnade på filmmusik. Och det började med att vi lyssnade på Bondlåtarna.
Alltså på ja, det är en koppling här. Men vi lyssnar på Bond-låtarna, alltså Diamonds Are Forever och Goldfinger och de där. Och det är jädrigt bra arr på dem. Mm. Alltså med trumpeterna och stråkarna. Och det är maffigt. Och från det så blev det att vi började leta efter soundtracken. För det är John Barry heter kompositören som har skrivit flest om det. Så vi letade efter de soundtracken, så började vi lyssna på dem. Och så gjorde vi samtidigt då, för jag hade en liten hemmavideokamera. Så gjorde vi hemmafilmer. Och då växte det där så att vi träffades och så bildade vi ett litet sällskap som vi kallade för Egon Norman Soundtrack Society. Och som alltså var en society som bara skulle lyssna på filmmusik. Ja, vi lyssnade på filmmusik. Vi träffades och åt biskvier och drack läsk. Och lyssnade på filmmusik. Okej, men la mig utmana dig på detta. Om du skulle här och nu si topp tre filmmusik man måste ha i sin samling. Då skulle jag skulle vilja slå ett slag för en ganska bortglömd filmmusikkompositör som gjorde väldigt mycket, men kanske inte så jättemånga stora succéer. En amerikansk Hollywoodkompositör som heter Jerry Goldsmith, som var fantastisk på att skriva sån här filmmusik till actionfilmer och thrillers. Och det är inte så lätt. Har du en favorit av honom? Ja, Alien-filmmusik. Han har gjort filmmusiken till första Alien. Hur går den? Den går så här. Ja, och så vidare. Så, ja, men det. Alltså, det är temat. Det är stort. Ja, det är stort. Men det är rymden. Men så, man tänker ju rymden ändå. Alltså, de åker i rymden. Ja, de åker flera år i rymden. Har du nummer två? Nummer två, då vill jag, kanske kan bli lite mer modern. Mm. Jag tycker, alltså, det är för att jag har barn också. Då har vi tittat på Kung Fu Panda. Det är väldigt bra. De har flera teman i Kung Fu Panda. De har ett som är lite finare som går. Det är lite sån här kinesisk touch på det, fast genom ett Hollywood-filter. Så det är mjukt för öronen, som balsam för den. Så det är först ett fint tema som är... Du hör det lite orientaliskt. Men så har de ett som är lite gladare. Men funkar inte det bäst? Det här är SVT fredagar. Det är så bäst. Nu är det riktigt bra. Och man får bilden i huvudet där, som är så härligt. Hur du får bilden nu? Ja, men jag har Kung Fu Panda hela tiden här. Ja, jag har fyllt upp. En till då, sista. En till. Ja, men då får jag, alltså då måste, alltså hajen musiken är ju briljant. Den är ju alltså där ett annat. Ja, men där vad är det? Ja, men är det ju Batman, det är ja, det är all. Det är fel. Det går ju så här. Dudum, dudum. Det är en liten... Du vet att det finns en text i den. Det finns en text i den faktiskt. Det finns en text. Det går så här. Stranden, vattnet, men i vågorna så lurar faror. Hajen. Haj, han är farlig, han är dum. Men är du stereonörd? Är du upptatt av anläggen du hör det här på? Inte vanvettigt, men jag tycker om ett bra krispigt ljud. Det gör jag ju. Det är ju härligt. Och jag har vinylspelare och så jag kan spela vinylskivor. Och rätt viktigt, men kablarna har jag förstått. Kablarna är... Ja, att det ska vara bra kablar och sånt. Men där är jag inte. Nej, jag är inte fascistoid med det där alls på något vis. Utan jag är... Är du? Fascistoid? Nej, inte sånt generellt, men är du på stereoanlägg? Måste du ha riktig stereo? Jag måste tänka att det är så när man är sångare också. Man lyssnar för lite på musik faktiskt. Men ja. Jag har en gammal rackare hemma, men... Jimmy. Ja, han är väldigt gammal. Henrik Dorsin, tack för att du är här ikväll.